Hej, det här är Ello och Alice och vi ska snacka om Charles Manson. Manson föddes den 12 november 1934 i Ohio. Han var en amerikansk brottsling och han var ledare för en sektliknande Manson-familjen. Manson är mest känd för morden på Sharon Tate och hennes sällskap i augusti 1969. Manson utförde inte morden personligen utan beordrade den så kallade Manson-familjen. Till exempel Watson, Susan Atkins, Linda Kasabian och Patricia Krenwinkel att utföra dessa. Sharon Tate mördades den 9 augusti 1969 i villan som hon delade med sin make i Beverly Hills. Tillsammans med Abigail Folger som var 25, Jay Sebring som var 35, Boysen Frykowski som var 32 och Steven Parent som var 18. Morden förövades av 4 medlemmar av den så kallade Manson-familjen. Manson-familjen mördade alla, inklusive Sharon, som var höggravid. Alla som utförde mordet fick livstidsfängelse, inklusive Manson. En person som inte var inne i huset vittnade till mordet. Sharon Tate dog på grund av knivhugg i magen flera gånger om, så både hon och bebisen dog. För dessa mord dömdes Manson 1970 till döden i gaskammaren och flera gånger till livstidsfängelse. Efter domslutet för man mot Georgia 1972 omvandlades dödsdomen till ett livstidsstraff, då Kalifornien avskaffade dödsstraffet samma år. Manson-familjen utgjordes av ett antal personer som utförde brott och mord på Charles Mansons order. Gruppen bodde på en ranch vid Topanga vid Los Angeles-området och gruppen grundades 1960. Manson satt sedan 1971 i fängelse som en av USAs mest mångåriga fångar. Sista tiden på Corcoran State Prison. Han var bekant för sina långa, osammanhängande uttalanden i intervjuer. Vissa ansåg att han på detta sätt försökte manipulera sin samtalspartner. Mansons mamma hette Kathleen Maddox. Manson hade en svår uppväxt. Hans mamma, som var 16 år när hon fick Manson, övergav honom och han hamnade på flera institutioner för olika småbrott. Han hade ingen alls relation med sin pappa. Ett av hans första brott skedde genom att göra inbrott i en speceriaffär. Fick Manson det kapital han behövde för att kunna hyra ett rum. Därefter följde en rad inbrott i andra affärer, vilket slutligen ledde till att han blev tagen på bar gärning och sändes till center för ungdomsbrottslingar i Indianapolis. Han dömdes för väpnat rån redan i 13-årsåldern. Manson var 157 cm lång. Han var 83 år gammal och dog den 19 november 2017. Det var vår podd. Tack för oss. Ge oss bra betyg, Daniel. Hej då.